Jag ville ju. Vadå? Ja, men jag ville ju prata med honom, så sen så jag fattar inte varför jag inte kunde det. Nej. Men så kan det vara. Det är förmodligen så för alla människor. Så hade jag också gjort. Vad är de där? Lugna ner den. Det är du och jag. Det är alltid du och jag. Kommer alltid att vara. Hoppas jag. Ja, men då gör det väl ingenting att jag tatuerar. Nej, men du, vi tar bort den. Vi tar bort den. Det där kommer att följa dig hela ditt liv. Alltså, du har permanentat in mitt namn på din kropp. Den passar inte där. Jag vill inte att det ska vara där. Jag skulle bli glad om du gjorde det, om du hade gjort något liknande. Ja, men nu blir det inte så. Vi får ta bort den helt enkelt. Okej? Okay? Men jag tycker om det. Vad en jättefin gest. Hon är gravid. Du tittar på mig. Är det du som har gjort den här gravid? Men du? Vi löser det här. Du, det är inte hela världen. Vi tar tag i det här tillsammans. Vi fixar det. Du. Vi löser det här grabben. Jag kommer ihåg när jag var liten. Eller liten, men 10-15 år och sådär. Och livet såg så underbart, glimrande ut. Och man föreställde sig det här med att skaffa barn och båt och villa och liksom happy ända till slutet. Mm. Slutet ska det vara kanske när man är 80-90 år. Någonting sånt där. Ibland är det inte saker riktigt som man har tänkt sig. Men berätta, vad är det som har hänt? Ja, hänt och hänt, men... Du vet att du alltid kan snacka med mig. Känner så här att du har några... Det är någonting du inte kan säga. Nej. Jag är alltid här för dig. Jag vet. Du är min bästa kamrat. Alltså jag har saknat dig så mycket under denna perioden, men nu behöver jag dig faktiskt. Jag är här för dig alltid, du kan alltid komma hit när du vill. Inte för detta, men... Det är klart att du kan, så är det så. Därför att vi kommer inte att ses mer sen.